Jag är riktigt, riktigt taggad och glad att ha er här, fan. Jag är så jävla glad att detta är det laget vi har. Och det är detta laget vi ska kriga denna säsongen. Vi kommer göra det bästa vi kan. Det viktiga är att vi har kul och tänker laget först. Vi släpper vårt ego helt och hållet. Vi gör det vi är bra på. Vi gör inget annat vi inte kan. Vi gör bara det vi är bra på och bara kör på det. Så kom igen nu. 1, 2, 3. Helsingborg! EA Sports in the game. Helsingborg mot BK Häcken. Kande Simon Eriksson, Helsingborg kan mäta sina kraften mot BK Häcken. Ja, här kommer läget och här kommer ledningsmålet! Här kommer ledningsmålet för Helsingborg! Vi måste förstå att detta är inte fotboll. Detta är inte tv-spel. Detta är e-sport.